Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni en bild till varje nyhet, en ordlista med svåra ord plus 2 frågor till varje nyhet. Ni kan hitta svaren på frågorna under filmen på YouTube i filmbeskrivningen. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk om du behöver det. Dagens första nyhet har rubriken "Skatten på plastpåsar tas bort". Men först tittar vi på ordlistan. En skatt, det är extra pengar man betalar för vissa varor eller tjänster. Till exempel plastpåsar. Miljön, det är naturen och omgivningen där vi lever, som påverkas av hur vi använder resurser. Plastpåse, det är en påse gjord av plast som ofta används när man handlar. En tygpåse är gjord av tyg och den kan återanvändas flera gånger. Regeringen, det är de som bestämmer i landet och skapar nya regler och lagar. Återanvända betyder att man kan använda något flera gånger istället för att man använder det en gång och sen att man måste kasta det. Då kan man återanvända som en tygpåse till exempel. Okej, år 2020 infördes en skatt på plastpåsar för att skydda miljön. Skatten gjorde plastpåsarna dyrare. Så en påse som tidigare kostade 3 kronor började nästan kosta 7 kronor. Målet var att få färre personer till att köpa plastpåsar eftersom plast är dåligt för miljön. Nu har regeringen bestämt att ta bort skatten från den 1 november. Det betyder att plastpåsarna kommer att bli billigare igen. Många tror att fler människor då kommer att köpa plastpåsar, men det är inte säkert eftersom vissa har vant sig vid att använda andra typer av påsar som tygpåsar. Alltså, om man gör något under en lång tid, då vänjer man sig vid det. Hur gör ni när ni handlar? Har ni med egna påsar? Har ni med egna plastpåsar? Eller tygpåsar? Eller köper ni plastpåsar i affären för 7 kronor? Vad tycker ni om det här förslaget eller den här att regeringen ska ta bort skatten på plastpåsar? Skriv gärna och kommentera. Nu till frågorna. Första frågan, varför infördes skatten på plastpåsar 2020? Varför? Nummer 2, vad händer med plastpåseskatten den 1 november? Gå gärna tillbaka och titta om ni har missat eller om ni behöver repetera nyheten fler gånger. Vår andra nyhet handlar om vård istället för fängelse efter mord på flicka. Ordlistan, intellektuell funktionsnedsättning, det betyder när någon har svårigheter med att förstå,
lära och komma ihåg saker. En domstol är platsen där beslut tas om brott och straff, om någon är skyldig eller oskyldig. Psykiskt sjuk, det är när någon mår mycket dåligt i sinnet, alltså i själen. Inte att man mår dåligt för att man är sjuk, utan för att man är mycket deprimerad och sjuk psykiskt. Man kan inte tänka klart. Vård, det är en behandling för att hjälpa en person att bli frisk. Rättegång är en process där domstolen bestämmer om en person är skyldig eller oskyldig. Det är en rättegång i en domstol. Frisk, det betyder att man mår bra, både fysiskt och psykiskt, utan sjukdomar. Okej. I mars i år försvann en 17-årig flicka i Marks kommun nära Göteborg. Flickan hade en intellektuell funktionsnedsättning. Några dagar senare hittades hon död. Och det visade sig att hon hade blivit mördad. Polisen grep en pojke som var 17 år då, men som nu har fyllt 18 år. Efter en rättegång bestämde domstolen att pojken är skyldig till mordet. Experter har undersökt honom och funnit att han är mycket psykiskt sjuk. På grund av detta dömdes han inte till fängelse utan till vård. Han kommer att vara inlåst och får endast lämna vården om han blir frisk. Så i Sverige har vi de här milda straffen. Jag tycker att vi borde skärpa straffen här i Sverige, men det är svårt när en person är psykiskt sjuk, men jag tycker det är ingen ursäkt. Vi går vidare och tittar på frågorna till den här nyheten. Fråga 3. Varför dömdes pojken inte till fängelse, som man normalt får? Man blir dömd till fängelse om man mördar någon. Och hur gammal är pojken nu? Då går vi vidare, och innan vi tittar på sista nyheten vill jag stolt berätta att jag är klar med min studieplanerare för svenska som andraspråk. Här finns över 70 sidor med grammatikregler, grammatikövningar, med facit så att man kan rätta dem själv, studieteknik, mina bästa tips, 21 skrivuppgifter så ni kan träna och skriva, språkutmaningar, textmallar och exempeltexter till de viktigaste texttyperna som man tränar och skriva på SFI, som också matchar dem på nationella proven. Plus en massa andra viktiga resurser för din språkutveckling. Den kostar 119 kronor. Man laddar ner den till sin dator eller mobiltelefon. Och ni kan välja om ni vill skriva ut den eller om ni vill skriva direkt i dokumentet. Ni hittar länken till studieplaneraren där ni kan köpa den under filmen eller uppe i kortet här uppe, längst uppe i skärmen där ni kan klicka. Då går vi vidare till sista nyheten. Rubriken är: Israel genomförde attack mot Iran. Ordlistan är attackera. Det betyder att anfalla eller gå till angrepp mot någon. Så anfalla, attackera, angripa är synonymer. Hämnas betyder att man ger igen för något dåligt som har hänt en. Du gör något dåligt mot mig, då kommer jag göra samma dåliga sak mot dig.
det är hämnas. Bomb, det är ett vapen som sprängs och orsakar skada. Ni kan se på flygplanet här att under vingarna så finns det bomber som flygplanet kan släppa. En fabrik är en plats där saker tillverkas, som till exempel vapen. Eller också bilar, en bilfabrik. Krig, det är en konflikt med strider mellan länder eller olika grupper. Okej. För några veckor sedan sköt Iran bomber mot Israel. Många misstänkte att Israel skulle hämnas. Och nu har det inträffat. Under natten mellan fredag och lördag attackerade israeliska stridsflygplan flera mål i Iran. Bland annat vapenfabriker. Iran har sagt att de kommer svara på Israels attack, men de vill samtidigt undvika att krig bryter ut mellan länderna. Iran ger stöd till gruppen Hizbollah som är baserad i Libanon och är i konflikt med Israel. Nu tittar vi på de sista frågorna och fråga 5 är: vad attackerade Israels flygplan i Iran? Vad bombade de för någonting i Iran? Och sista frågan: hur tänker Iran svara på Israels attack? Det var allt för dagens nyheter. Ni hittar rätt svar till frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Vi ses i nästa avsnitt.